Stunden var inne, jag var beredd och refreshade. Men på 83 sekunder så var platserna slut. Vasaloppet, bye bye, vår chans har gått ut. Men jag var inte sur för det, för jag hade fått en idé. Om ditt liv är tungt och ingen likar dina inlägg, se till att ta en selfie med ett Vasaskägg. Inga kvinns i spåret 1972. Som kommer.